Jag är här på hörnet för att det är en bekväm miljö där jag kan göra mina läxor, vara med kompisar och kanske ta en fika. Jag tycker det är viktigt att hörnet finns för att många ungdomar bara strosar runt i Täby centrum på eftermiddagarna eller kvällarna och vet inte riktigt var de ska ta vägen eftersom att de kanske inte vill gå hem men ändå vill vara med sina kompisar och då är det här en perfekt mötesplats om man bara vill hänga liksom. Välkomna, våga kom hit. Här är det jättetrevligt.